Här har vi då lådan till Razerphone. Med loggan såklart. Ganska påkostad sak faktiskt. Litet välkomstmeddelande. Ett stycke telefon. Som med loggan på baksidan. Här har vi kameran. Antennen här uppe. Vi ser. Lite antenner där nere. Här är då öppna knappen och fingeravtrycksläsaren. USB-C. Volymknappen som då sitter på mitten så att man ska kunna hålla den här. Eller så. Högtalare. Och kamera. Den är ganska stor. Nu har jag installerat Miami Vice-temat på det här. For gamers by gamers. Telefonen så får man hejla att det är lite grann som högtalaren här. Ganska snyggt faktiskt. Får man med lite papper. Man får med en ganska fräck sån simkortsläsare. Eller inte läsare. Utan utpillare. Man får med en sladd. Såklart. Som faktiskt är tygklädd. Lite lyxigt. Man får också med, inte en, inga hörlurar, men man får en halvpåkostad sån USB-C till 3,5. Ganska flådigt. Man får också med en laddare såklart. Även här är hörlurs, eller inte hörlurs, högtalare. Det är rätt snyggt. Man får också med en laddare, en snabbladdare, som är av den lite större sorten. Det var det. Ganska snyggt och flådigt måste jag säga.